Hello guys, di abot nami sa tindahan nga mong giadto. Katong filmer na ko nga kuan ganiha, katong una na ko nga ka ng video. So, mo na ni abot nami diri karon sa tindahan. Mag parking rami. Ni ako ang dayo. Naro. So, di anami magtanaw mi sapatos sa akong anak. Kay hapit na kuan diri, hapit na summer. So, kinanglan na siya ang sandal. I don't know, sumo siya at school. Fun. Sandal para sa iyong eskwilahan. Wala siya guys, ang kuan ang tindahan. Pero oh. Oh, ni ang kindahan sa sapatosan. Ang anak. Hello. Oh, mando endo Herschel, quit sama. Ah, para te endo ha. Ah. Ah. Oh. Sto bis kuda. Yo, mandi be her nu. Bisku. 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 Daga na siya kay mapili ko na siya sapatos niya. Siya. Bado open. Open. Mubo mo ko kay kanak, mo nandi na mo open nak. Mare sekto. Dai. Dapat yan te. Ni. Bi pokurta. Wala daga kay sapatos. Oy, Harry Pimton 50% seal. Valdra. Bikin. Ah. 30%. Tanya. Kung nila. Oh, man bentali ti bara anak. Uy, dan ha seal. Dan Sparta. Vad vita ni den här? Jättehög. Jättehög. Ja. Jättehög. Finns ingen 36. Så, det finns också såna svarta. Ja, ah, 35. Men det kostar 500 ändå. Typ dyra. Men vänta lite, jag ska kolla bara här. Jag har mer än 500. 500? Vad säger du? Jag har mer än 500. Har du mer än 500? Jag har... Jag har 140 kronor. Vad fina är detta. Eller hur? Vad kostar den? Det är Tommy Helfinger. Den kostar 900. 900. Titta själv. Den är fint, eller hur? Tommy Helfinger. 900. Det är faktiskt. Ja. Jättefint. Nak, binta na kay mamas ka kula pa den her. Tariya. Ser du? Mamili ko ka ng mga baratuhon ba? Kay nag-sale sila. Why fin? If not? So na bilya. Den fin? Di ingin store like indo? Ay. Dumbura. Mga dagko kaayo. Dili masakto na ako. Sagbarato raon pa siya. Kaso kay di mo masakto na ako. Takang kay silag sapatos diri baligya. Taka kaayo. Come, we ska go till barn of the ling do. Asa illa. Men de var lite stora. Det är stora. Inte små. Ja, visst. Kan ni på
Men den är 36, men det finns ingen 35 eller något. Mm. De är jättestora nack. Ni tar koga. Kan man bara ta hon va? Bara ta hon rako. Kaj nga no di ay? Kaysa, empat kog mahal. Är de för små eller? Ah, vad är det på storlek? Nej, det är storlek. Nej, den är för små. Kolla dig pappa kan fråga om det finns lite, lite stora storlek. Vilken? Jag har sådana skor, kom ihåg. Jag vill kolla om det finns i min storlek på den här. Det kan han nilag barat du dro i. Mung gituyo na nimog ari balag. Balag mo kuan mi og kanang mga. Mok. Mula bang mi og mga kalibunan, aw kalibunan. Kakahoyan. Kakahoyan kay para lang makaan hindi kay dagang kay silang barat. Pro ba? Ini trap di sana. Ha? Vad är det för storlek då? Och din passar anak. Inga röda priser på. Nej. Varför inte då? Vet jag inte. Men det är röja säkert. Ja, men hur mycket då? Finns det? Ja, det vet jag inte. Vad är det för storlek, Nackis? Pappa, kolla. För de är fina, men jag tror inte den är för små. Den är 28. Nej, inte 28. 30. Jo, men 30, Quincy. Jag frågar om de har 30. Ja. Annars det är... Men du får titta där ute, här är ju bara billiga skor. Det är bara billiga skor här, Anna. Det vet man. Om man, hittar billiga, varför inte? Ja. Hur mycket kostar de? Den kostar 199. Men kanske det finns andra storlek på den. 33 är lite för stort. Ja, nej det kostar på en. Revise till den. Ta. Revise. Oh, men det är till... Den är till, vad heter det? 150 kronor. 150? Mm. Men det är till killar. Nej. Varför är det så villigt? Ja. Vänta. Jättefina. Storlek. Det finns inte storlek. Storlek, vänta. Jag ska kolla. Mamma, jag tycker om de här skorna. Varför det finns inga storlek? Nej, det kan man ju undra. Alla de här skorna. Prova den här får vi se. Jag tycker om dem. Ska du prova den här Eva i skon? Asså, det är jättesnyggt som jag själv. Ja, man får det. Okej, okay, prova den här. Ja, men det är storleken, måste kolla storlek. 5,5, du, titta på den. Oj, den kommer passa på mig. Ja, kanske. För jag vet inte 26, annars är jättelite. Ska du prova den? Jag ska prova den. Här har du sånt stöd, så vi ska köpa till Quincy. Ja, just det, jag kollar hur mycket kostar på den. Men det är ju fler storlek antagligen. 0,5 storlek, jag vet inte vad det är för något. Får jag prova? Ja. Prova. Ja, jag tror den är för stor. Och den är lite tung. Titta nu. Den faktiskt passar. Ja, och den är hög. Den är för stor för mig. Jaså? Ja. Kolla här, pappa. Jag tycker inte våra hoga skor. Den är stor. Mm. Vilken? Den är stor. Ja, vad är det på stor? Stor? Vad är det på storlek då? Den du finns i. Ja. Fodrad. Kan man ha på vintern? 25. Kan jag glömma. Det finns säkert där. Mamma, jag vill köpa såna här sandaler. Jo, men vi kan kolla. Du måste titta där borta. Det finns ingen sån. Hallå. Storleken, va? Vi kan fråga om det finns storlek. Nej, men du hade en nej, de är våra provskor, annak, allihopa här. Det är bara provskor. Det är därför. Vi kan kolla gott. Det finns massa barnskor där uppe. Kan vi fråga om de har? Vad kan du den där röja? Det är en
rosa. Okej. Vi ska inte fråga, det är ingen storlek. De har bara en och en, Quincy. Gå in, Anna Guno. Va? Ja. Ah. Där också. Ja, ah, den. Vad sa du? Vilken storlek är de här? 66. Nej. 31. Prova. Den är 31. Vilken? Prova nå. Ah, oj, den är fin. Den är fin faktiskt färg. Jättefin färg. Vad är det för storlek? 35. Ja, den passar kanske. Vad är hur mycket kostar? Passar din nack? Vänta, jag har inte fått i hela tiden. För att... Men den är 31, det kommer passa på dig faktiskt. Kom hit just... Ha? 350. Ska prova. Ha? Passar det? Ah, den kan se snygg också. Kan kolla. Jag kollar den. Ha? Titta på... Jag vill ha din vita. Chill. Mm. Jag får inte i. 36, ja, man tar 36 då. Jag får inte i min fot. Varför det? Vänta. Vänta, vi ska hjälpa till. Vänta, jag ska hjälpa. Kan jag kolla din vita? Vänta. Är de arg? De är på små, Quincy, eller? Den är 31 faktiskt. Vänta, vänta. Vänta. Den är inte på små. Är det fint? Ja. Är det fint? Och lätt. Den vita? Ja, de är lätt och de är högre än detta, tror jag. Passar det, Quincy? Nackis? Ah, passar inte? Nej, det tycker jag inte. Jag kan inte få i min fot. Nej, ta annan då, storlek. Nu ska jag köra. Jag vill känna på en massa patos. Och sige na, guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Sa sunod na po. Thank you kayo. Salamat. Bye.